Då är underdelen färdig och nästa steg är att försöka skapa en sån här arm då. Jag gör ju bara en och sen så kopierar jag den. Och jag kommer att göra inte riktigt så som de ser ut här uppe, men annars ungefär. Så här såg det ut senast och jag ska rensa lite grann här bland skisserna för att jag vet att den här skissen den behöver jag inte mer. Så jag tar väck den. Den tar vi väck. Den tar jag också väck. Den tar jag också väck. Däremot har jag en liten cirkelskiss här och den vill jag använda sen när jag ska göra hål i den här armen som jag ska skapa också. Så den låter jag ligga kvar. Man kan välja att släcka skisserna också här. Men då kan man bara tända och släcka alla skisser på en gång. Så om jag nu tar Hide Sketches så försvinner den lilla cirkeln där så kan jag plocka fram den sen igen. Men jag börjar att rita min arm. Och då väljer jag Polyline. Och sen talar jag om att jag vill rita på denna. Ska vi se här, nu verkar det som att jag redan höll på med någonting så det vill jag inte göra. Jag börjar om Polyline och sen så talar jag om att jag vill rita på den ytan där. Och sen vänder jag den rakt mot mig här. Och sen så tar jag en linje. Nu vet jag att linjen, jag vill ha en linje som går härifrån någonstans. Snett uppåt höger och sen rakt uppåt. Jag vet inte riktigt var den ska börja här uppe och jag vet inte riktigt var den ska börja här nere heller. Men däremot vet jag att den ska, jag ska ha ett hörn som är här nere någonstans. Så därför så börjar jag med att rita en linje på frihand här. Jag börjar den där och sen ritar jag uppåt 30 mm. 90 grader. Enter. Och så bekräftar jag det. Så nu har jag alltså gjort den skissen färdig. Men nu ska jag fortsätta med den. Så jag tar linjekommandot igen. Men istället för att peka på den här ytan för att skapa en ny skiss så markerar jag den linjen. För jag vill nämligen fortsätta rita i den skissen här. Så jag klickar här istället. Och då kommer jag att snappa till änden på den här linjen. Och likadant om jag vill fortsätta rita här så kommer jag kunna snappa till änden på den linjen. Men nu snappar jag dit. Och sen så ska jag ha en linje som är typ 22 mm lång ungefär. Och som ska ha vinkeln 15 grader. Och det betyder att den vinkeln som jag ska knappa in här, den ska vara 165 i så fall. Och så enter. Så bekräftar vi det. Så. Sen så vill jag ha två nya linjer som ligger 4 mm till vänster om den här så att det blir någonting som får 4 mm tjocklek. Och då tar jag offset har vi här borta. Och sen så talar jag om att det är den här skissen jag vill offsetta. Och det är den linjen dessutom. Så drar jag ut den en bit och så skriver jag 4, enter. Och sen vill jag sluta den här. Jag vill lägga en linje därifrån och dit och en linje därifrån och dit också. Så jag tar linjekommandot igen. Och så talar jag återigen om att det är denna skissen här som jag vill rita i. Fortsätta på den. Och sen så snappar jag därifrån till dit och därifrån till dit. Sådär. Då känner programmet av att nu är den här sluten. Då har jag en skiss som ligger på den sidan här då. Nu vill jag inte ha den där utan jag vill ha den mitt i spåret här. Så att jag får flytta den här skissen 5 mm då. Ditåt. Och så enter. Och sen så ska jag extrudera den skissen. Klicka på den igen och sen tar vi den. Och då ska jag inte extrudera den 2 mm för då blir det lite för trångt. Utan jag ska extrudera den åt detta hållet. 1,75 väljer jag istället. 1,75. Enter. Så bekräftar vi.
vi det. Och då får jag en liten springa här emellan och det går åt. Sen vill jag runda av den här lite grann också. Radion här, så jag sätter en fillet här på i innersvängen här. Så jag markerar soliden först och sen så tar vi kanten. Och så väljer vi fillet och drar upp den till den 7 mm någonting så där. Enter. Och sen så markerar jag den kanten också. Så rundar jag den med 8 kanske. Sådär. Och nu konstaterar jag att den här armen, den sitter ju lite taskigt till. Jag får nog flytta ner den en bit. Så att jag markerar den. Nej, gjorde jag inte. Jag måste markera hela soliden här. Där. Så tar vi flytta neråt någon millimeter så där kanske. En millimeter till tror jag. Hoppsan, nu tog jag tag i fel handtag här. Det är dumt. Den, och så flytta där, och så flytta ner den 2 millimeter. Så där. Sen så vill jag att den här ska sitta runt ägget lite grann i överkanten, så att jag ritar lite mer på den ytan där uppe. Så jag tar linjekommandot och sen pekar jag på den ytan där vill jag rita. Och sen ritar jag en linje då, och nu får jag rita lite på frihand här. Därifrån och så ut hit. Jag kör rakt ut eller rakt ner. Och så återigen på frihand. Jag vill alltså ha en linje härifrån och så lite snett bort till hörnet här. Så att jag ritar. Ja, kan du få snappa där då. Och sen så till dit ungefär. Någonting. Och sen så dit. Och den vill jag extrudera. Jag säger okej. Och så markerar jag skissen. Och så extruderar vi den. Neråt. Sådär. Och jag vill ju inte ta bort material nu. Och jag vill inte skapa en ny solid heller. Utan jag vill ha merge. Då bygger jag alltså material med den här skissen också. 6 mm, det kan väl vara okej. Okay. Sådär. Det ser väl bra ut så långt. Kanske att jag ska runda den här om det går. Upp i kanten också. Den kanten, nej, det går nog inte. Nej, då gör jag inte det. Men i alla fall. Nu har jag en halv arm här. Och så att den... Nu har jag problem här, känner jag. Så. Så jag ska spegla den här armen. Så jag tar det kommandot där, mirror. Och sen så talar jag om att denna soliden ska jag spegla. Och jag vill använda spegelplanet där. Och så okej. Okay. Så. Då var den färdig. Det sista jag ska göra med den armen nu, det är att göra hålet i den. Och då tänder jag mina skisser igen. Där hade jag dem. Och då har jag en liten cirkel här. Den där. Och den så gör vi en extrude av. Åt det hållet. Och inte merge nu, utan jag kan väl ta subtract denna gången. Sådär. Så bekräftar jag det. Då har jag fått hål rakt igenom.
Så att det sista som jag gör nu, egentligen behöver jag inte göra det här, men det är mest för att se hur det ser ut. Så gömmer jag mina skisser. Och sen så gör jag ett mönster av den här också. Mönster av den soliden. Runt den kanten där. Så ska det bli. När jag är färdig nu så gör jag så att jag markerar den här nedre soliden. Och sen så väljer jag här nere Export Selection. Jag sparar alltså den. Och då får jag den här dialogrutan där jag kan välja att spara den som en STL-fil. Och så kan jag kalla den för till exempel nummer 1. Och sen så kan jag markera den här armen. Och sen väljer jag den också. Och sen så kan jag välja STL. Och sen kallar jag den för nummer 2. Så då har jag den sparad som en STL-fil och armen är sparad som en STL-fil. Och då kan jag alltså lägga in dem i mitt Makerware-program för att sen skriva ut delarna. Som sprint sen använder jag i de här hålen en liten bit av sån här filamenttråd. Den ska vara 1,75 mm i diameter, men hålen blir inte 2,1 utan de blir lite mindre. Men det får man testa sig fram till lite grann vad som är lagom. Jag tycker att det känns som att 2,1 har funkat rätt bra. När man har skrivit ut den här så ser den ut så här ungefär. Det är alltså en liten bit blå filamenttråd som sitter i de här hålen.